lite skakigt att åka en sån här pist. Man mår inte illa. Men... Ja, det är klart att det skakar ganska bra. Och är det så att man inte ser så mycket och dålig sikt, så är det lätt att man nästan blir lite åksjuk. Ja. Vi är många som jobbar här året runt med underhåll och service av liftar och maskiner och snösystem, och det är alltid lika spännande varje höst att gå och vänta på kylan. När kommer den och hur blir hösten och hur fort går det för oss att få till en backe eller två när vi ska öppna, och det är alltid lika roligt varje höst att när vi en gång fått kylan och vi kan bara göra snö, vi får sätta på banden på pistmaskinerna och få ut dem i backen och börja på jobba med snön. Det är alltid jättekul, va? Det är som en liten julafton för oss alla. Nej, men så fort vi har lagt snön här så börjar vi att schakta ut den fortast möjligt, och vi lägger då även snö då i liftspåren, och det tar så lilla tid just det här med att få ut snön, krossa den, fräsa den som vi då säger, och få till ett fint manchester så att underlaget blir klart. Sen ska då också alla liftar ställas i ordning. Liftarna, vi ska hänga upp medbringare, ställa ordning på och avstigningar, och även testköra våra storliftar och få ordning på dem. Vi kan säga så att vi plockar ner alla medbringare, alltså de T-kroken och knappen där det hänger, för att väder och vind inte ska slita på grejerna på sommaren, utan vi hänger dem då inne i lifthuset för att sedan då på hösten hänga ut och hänga upp det då. Och jag skulle tro att här på fjället har vi cirka 1000-1200 medringare som ska upp och ner varje höst och vår.